Vi ska nu titta på en kemisk beräkning där vi räknar med begränsande ämne. Och det är ju så att i en kemisk reaktion så när två ämnen reagerar så är det ju ofta så att något ämne finns för mycket av. Och något ämne finns i begränsande mängd. Om till exempel en tändsticka brinner upp i ett rum så är det ju knappast så slutar ju elden när tändstickan har brunnit upp. Oftast inte när syret tar slut i rummet. Och då säger man att trä till tändstickan skulle vara begränsande och syret finns i överskott. Vi ska nu räkna på detta och vi tittar på en reaktion där väte reagerar med syre och bildar vatten. Den här reaktionen, en kombination av väte och syre kallas för knallgas. Och det är för att det är en explosiv blandning, så när man tänder på detta så exploderar det och så bildas det då vatten. Och eftersom det då frigörs mycket värme så ser jag också vatten i gasform här. Annars är ju vatten flytande vid rumstemperatur, medan väte och syre är gasformiga vid rumstemperatur. Om vi tänker att den här reaktionen sker i en sluten behållare, vilket innebär att det finns liksom inte oändligt tillgång med syre i luften, utan det finns en viss mängd syre, en viss mängd väte i den här behållaren. Frågan vi ställer oss då är: hur mycket vatten bildas det om 5 gram väte reagerar med 35 gram syre? Spontant här kan man ju känna då att ja, det finns ju mycket mer syre än vad det finns väte. Så det är lockande att tänka då att den här finns i överskott och den begränsar. Men en reaktionsformel talar ju om antalet av olika molekyler och inte om massor. Och eftersom olika molekyler väger olika mycket så kan man inte direkt titta på massorna och säga vilket ämne som är begränsande, utan vi måste helt enkelt räkna ut hur antalet väte, hur många väte finns det, hur många syre finns det. Så den första frågan vi ställer oss helt enkelt är: vilket av ämnena är begränsande? Det måste vi veta innan vi räknar vidare. För det kommer vara så att det ämnet av de här två som det finns för lite av kommer avgöra hur mycket vatten som bildas. För att veta vilket som är begränsande så måste vi då räkna ut antalet. För det ska nämligen finnas dubbelt så många vätemolekyler som syremolekyler. Så vi räknar ut antalet. Det betyder alltså att vi räknar med substansmängder. Och vi tittar först när vi beräknar en substansmängd. Vi kan börja med att räkna ut substansmängden av väte. Substansmängden betecknas lilla m. Och man räknar ut genom att ta massan väte genom molmassan för väte. Och det är H2, alltså inte molmassan för hela vätemolekylen. Det vill säga att det är 2 atomer här. Och räknar vi på detta så ser det ut så här. Vi hade ju i uppgiften 5 gram väte. Molmassan för väte, alltså 2 väteatomer tillsammans, är 2,016 gram per mol. Så att 1 mol H2 väger 2 gram och vi har 5 gram. Och det blir då att substansmängden väte är 2,48 mol. Här skriver jag då punkt och det är för att jag visar att här behåller jag värdet i min räknare. Jag behöver inte skriva ut alla siffror utan punkt så visar jag att jag avrundar inte, och det ska du aldrig göra innan det är slut. I nästa beräkning så ska vi räkna ut substansmängden syre. Hur många syremolekyler har vi då? Massan syre genom molmassan för syre. Vi hade 35 gram och 1 mol syre väger 32 gram per mol. Vikten av 2 stycken syreatomer. Och det ger oss då 1,09 mol syre. Nu handlar det då om att ta reda på vilket ämne här är begränsande av de här två. Och då konstaterade vi i vår reaktionsformel, vi kan titta tillbaka lite på den, att 2 mol väte, för att det ska reagera fullständigt så krävs det 1 mol syre. Det krävs dubbelt så många väte. Så det ger oss då följande samband.
att 2 mol väte kräver 1 mol syre. Och det innebär ju att 1 mol väte kräver 1/2 mol syre. Hur mycket hade vi då? Ja, vi hade ju 2,48 mol väte. Så 2,48 mol väte kräver då 1/2 gånger 2,48, det vill säga 1,24 mol syre. Så har vi 2,48 mol väte, vilket vi hade, så krävs det, för att det ska reagera fullständigt, så krävs det 1,24 mol syre. Hade vi det, frågar vi oss. Vi går upp och tittar. Nej, det hade vi faktiskt inte. För att allt väte ska reagera så krävs det att vi har 1,24 mol O2. Men vi har bara 1,09 mol. Vi har för lite syre. Det betyder att vi kan här konstatera att syre är begränsande. Syre är det begränsande ämnet. Vilket innebär att allt väte kommer inte reagera. Och då säger vi att väte finns då i överskott. Nu kan vi gå vidare. Det betyder att vårt begränsande ämne var syre. Och eftersom det är det som begränsar, det är syre som finns för lite av, så det är syret som kommer att avgöra hur mycket vatten som bildas. Den här finns för mycket av, det betyder att den här behöver vi inte räkna med, så det här värdet kan vi glömma, det är överskott. Utan syre är det begränsande ämnet och det är det som kommer att avgöra hur mycket vatten som bildas. I reaktionsformen så ser jag också här att har jag 1 mol syre så kommer det bildas 2 mol vatten av det. Så det blir dubbelt så mycket vatten som det finns syre. Vi tittar då vad detta innebär. Om vi då har 1 mol syre så kommer det bildas, det motsvarar 2 mol vatten. Men nu hade vi inte 1 mol utan vi hade 1,09 mol. Det betyder att jag behåller värdet i räknaren och det ger oss 2 gånger 1,09 2,18 mol vatten. Fortfarande . Jag avrundar inte förrän i slutet. Och nu vet jag då faktiskt hur stor substansmängd vatten som bildas. Vilket gör att jag kan räkna ut hur stor massa vatten som bildas. Om jag vet hur många mol vatten som bildas och jag vet vad 1 mol väger, så kan jag räkna ut hur många gram vatten det blir. Så massan vatten är substansmängden vatten, det var den, gånger molmassan för vatten. 1 mol vatten väger 18,01 gram per mol. Så jag multiplicerar där, behåller mina ... och får då 39,3 ... fortfarande inte avrundat. Men nu kommer jag till läge att nu är det dags att svara. Och där står det fel, det ska stå gram, gram. Jag har kommit till ett läge där det är dags att avrunda, och då får jag gå tillbaka och fundera på hur många värdesiffror ska jag nu ge mig på. Ja, här det är 2 värdesiffror, 5,0, 2 värdesiffror. Molmassorna är givna i 4 respektive 3 värdesiffror. Så det minsta antalet värdesiffror jag jobbar med, det är alltså de angivna massorna från början. Det är 2 värdesiffror. Och det innebär att det är också det jag ska svara i. Och vi ska avrunda då 39,3 någonting. Avrundar vi ungefär lika med 39 gram. Och så stryker jag under det. Det är svaret. Massan vatten, 39 gram. Det sista jag gör nu, det är att jag funderar på, är det rimligt? Och det är alltid bra att kolla om svaret är rimligt, för ibland så har man har räknat fel, man tog dividerat istället för multiplicerat och så vidare, och då får man ofta ett helt orimligt svar. Men 39 gram vatten, skulle det kunna vara rimligt? Vi tittar. Ja, vi har 35 gram syre som reagerar med 5 gram väte, och då kommer det finnas lite väte kvar när allting är över, för det var ju överskott. Ja, så det är faktiskt, man kan tänka sig 35 gram, tillkommer några gram och vi får 39 gram vatten. Ja, svaret är rimligt. I den här uppgiften, att även om du kände att men jag vet hur man beräknar begränsande ämne, så är det mitt förslag också att den här strukturen som du nu ser,
att detta tycker jag är ett tydligt sätt att visa i din uträkning vilket ämne som är överskott och vilket som är begränsande genom att skriva så här. Det är också ett avsnitt där det är väldigt lätt att göra slarvfel, och gör man för många steg i huvudet samtidigt så är det rätt att man tänker tvärtom och så vidare. Så att dela upp det i många små steg. Och mitt tips är att vissa uppgifter du gör uppgiften riktigt noggrant med snygg handstil och träna på din kommunikationsförmåga i kemi.